Mitt namn är Peter Frisk och jag är gatuguide och det har jag hållit på med i 25 år faktiskt. Och jag började min karriär i Gamla stan där vi sitter just nu. Och det här är en stadsdel som jag tänkte visa upp lite grann av. Utan, vi sitter här vid den absolut äldsta portalen som existerar i Gamla stan och den kallas för Rosenportalen. Den är alldeles underbar och den ligger lite avskilt i en av de små gränderna. Och det är det som är så himla läckert med Gamla stan. Det finns ju massvis med små smultronställen som inga turister hittar till. Därför att de går de stora vägarna. Men man ska alltså kika in. Och det här ska vi göra. Jag ska peka på några av mina pärlor i Gamla stan. Så häng på! Ja, det här är en av de absolut äldsta portalerna och man kan ju tänka sig alltså hur många som har gått in och ut genom de här fantastiska, härliga, slitna stenarna här. Och framförallt de här dörrarna är superläckra. Det här är så kallade Stockholmsdörrar. Och de ser precis ut så här med alltså spikade ganska bastanta och sen är de här formen som är här. Och sen när man kommer upp en bit upp här så ser man en ros. Och det är en av två rosor som då har gett namnet till den här dörren, Rosenportalen. Och den ligger i Ignatigränd. Och vi ska fortsätta. Häng på! Bakom mig finns Sankt Göran och Draken. Och den här är en kopia av den riktiga Sankt Göran och Draken som finns inne i Storkyrkan. Och den här kom till 1912, ett väldigt speciellt år, och det var olympiska spelen i Stockholm och då ville man snygga till den här platsen. Men det är också så att den här skulpturen, den brukar vi säga att Sankt Göran är svenska armén och danskarna är alltså draken, symboliserade draken. Och det var nämligen så här att 1471 så var det ett stort slag uppe vid Brunkeberg och då vinner vi svenskar för första gången det här slaget. Och då är det Sten Sture den äldre som alltså kliver in och vill ha ett segermonument och skickar upp en kille som heter Bernt Notke från Tyskland som snider till det här som är i trä. Och nu är det så här att i Sankt Göran, i den riktiga, i bröstkorgen så finns det alltså en lucka där man stoppar in en massa heliga ben. Och de där heliga benen, de tog man faktiskt ut varje dag på årsdagen av det här slaget. Och så stoppar man ner, man tog ut de där prästerna, gick i procession och så tog man ner Sankt Göran, satte honom på en liten häst. Och så drog man upp honom ända upp till Sergels torg ungefär, uppe vid Brunkeberg där slaget hade stått. När man gick den promenaden, då sjöng man en speciell sång och den kallas för Örjansången. Eller rättare sagt, Sankt Örjansången. Det är en och samma sak. Och den melodi som de sjöng under slaget och som man sjöng när man gick den där promenaden upp, den spelas varje dag i stadshusets klockor klockan 12 och är Stockholms egen melodi. Och det finns massvis mer att berätta om den här Sankt Göran och Draken och om den här luckan och om de här heliga benen. Men då får vi ta en annan gång. Men ni ska besöka den riktiga som finns inne i Storkyrkan eller så går ni och tittar på kopian som står här vid Köpmannatorget. Nu ska vi dra iväg någon annanstans. Häng på! Ja, men tjena, den är här nu. Jo, kolla den där skylten där uppe. Stora hopar igen. Vi ska ner här. Kom med. Här fanns det också en portal. Men vi ska till den där. Det här är en fantastisk liten häftig portal. Och vi står vid stora hopar igen. Ovanför här så finns det en kniv och ett sugrör. Därför att vindragarherberget höll till här. Och vindragarna var ett speciellt gäng, ett törstigt gäng. För de skötte alltså vinhanteringen. När vinet kom så lastades det av här vid Skeppsbron. Sen kom de ner, stora gubbar, de hade en stor väst och där hade de en kniv och ett sugrör. Och sen klättrade de upp på den här tunnan och sen slog de bort korken och sen tog de fram sugröret och så smakade de av tvivale. Det var utspätt vin eller det hade blivit förstört under sina långa resor. Eller så var det ett perfekt vin. De här killarna, de höll till här ända fram till 1930 faktiskt. Och idag ägs huset utav Stadsmuseet. Ja, nu har vi kommit ut hit till Skeppsbron.
Och det är så att Stockholm har ju varit ända under hela sin historia så har det varit sjöfarten som har hjälpt. Och här innanför från skärgården så har det kommit in båtar under medeltiden på 1600-talet när Stockholm var en stormaktshuvudstad. Eller på 1700-talet när de här stora rederierna dyker upp framför allt här på Skeppsbron. Och vill jag ge er ett råd så gå ner till Skeppsbron, gå ut efter strandlinjen här och sen tittar ni på husen som ligger på andra sidan som framförallt byggdes på 1600- och 1700-talet, alltså den så kallade Skeppsbroaden. En underbar vy, och är inte det vackert att se utåt här mot Skeppsholmen och inloppet här vid Saltsjön. Nu måste vi gå vidare kanske och ta oss en bärs, jag vet inte, hej då. Gaffelgränd, smaka på det ordet. Och bakom mig så finns Stockholms sjömanshem från 1788. Hit gick alla som ville ut på de sju haven. Så gick man hit för att mönstra på, för att hoppa på en båt eller så här. Och sen är det ju så att de här gränderna uppe mot Österlånggatan, de är fyllda av minnen ifrån sjöfarten. Och det finns ett underbart packhus här bortanför som vi absolut måste titta på. Om ni hänger med bort här bakom hörnet här så kommer ni att se ett av de absolut äldsta packhusen som existerar i Stockholm. Och det här är också en bevis på vad Stockholm har varit. En köpmannastad som alltså har tagit in varor och skickat vidare åt andra håll. Och vi kan sen glida upp på en gränd som heter Pelikansgränd. Om ni går på söder så finns det en krog som heter Pelikan. Och den började faktiskt här uppe på 1600-talet. Och inte nog med det. Massvis med gränder här har namn efter krogar. Och en som ofta satt där var Carl Michael Bellman. Nu mina damer och herrar ska jag berätta om ett ställe som finns bakom mig som heter Den Gyllene Freden. Stockholms absolut äldsta krog. Väldigt kopplad till Carl Michael Bellman. Och Bellman han jobbade i Gamla stan här nedanför på tullen. Han var tullsnok och han sprang omkring givetvis på alla dessa krogar. Och en av dessa var just Gyllene Freden. Och inte bara han har suttit här, utan här har Anders Zorn suttit, här har Evert Taube hållit till. Och framförallt våra två stora vissångare, Fred Åkerström och Cornelis Vreeswijk. Det här är egentligen alltså musikens näste. Och idag så är det så att Svenska Akademin, de går hit varje torsdag klockan 7 och äter ärtsoppa och punch. Men jag har lärt mig att de äter precis vad som helst. En del tar in korv med bröd och prylar. Sitter man på Svenska Akademin och är med där, då ska man alltså äta det som är tradition. Ärtsoppa och punch. Ingen Taube, ingen Cornelis. Men vi går upp till Carl Larsson, häng på. När man står så här i Gamla stan så är det full fart. Det kommer folk från Italien, från Spanien, överallt, för alla vill se här. Nu har det här blivit en turiststad, men det är ju så att en gång i tiden så var det här en fattig stadsdel. Faktiskt i början på 1900-talet så var det sämsta stället att bo på. Och en av våra stora konstnärer, han bodde en väldigt kort stund där. Han hette Carl Larsson och det finns en underbar liten plakett på väggen här. Där han bodde i 6 månader. Han har massvis med minnen av sitt boende här i 6 månader. För när han var 6 månader gammal då bars han ut av sin mamma för de blev vräkta härifrån. Och de fick flytta upp till Sågargatan där han sedermera kom att växa upp. Och sen blev han ju en av våra stora svenska konstnärer. Och nu ska vi gå in och ner till den minsta, smalaste gränden i Gamla stan. Häng på. Mest fotograferad i Gamla stan är inte jag, utan den här mannen, Evert Taube. Det finns ingen som är mer fotograferad här på Järntorget av alla turisterna som kommer hit. Och jag tror att 99,9% inte har en aning om vem Evert Taube var. Men gå bort till Gyllene Freden där vi var förut, så var det det stället som var hans stamställe. Och han har ju besjungit för oss alltså den svenska skärgården och sommaren. Och på hans nothäfte här
så står det Nocturne. Och han står här sedan 1984 och det är KG Beijermark som har gjort denna fantastiska skulptur med hans solbriller som man ju kan likna lite grann själv. Har man gått omkring i Gamla stan och snurrat så ska man givetvis gå ner på något av kaféerna som finns här. Och ett av dessa är Café Sten Sture. Och personligen för min egen del så har jag starka kopplingar till det här kaféet. I början på 90-talet när jag blev historiskt intresserad, det är så jag inte alltid varit i mitt liv, så gick jag alltid ner här och så satt jag och läste en bok om någon historisk händelse. Och sen de här fantastiska gamla valven här. Och det finns en massa historier om det här Café Sten Sture. Det spökar och det har varit även... Sägs det att Ankarström som mördade Gustav den tredje, han satt fängslad här innanför på 1700-talet. Och jag bara säger det. Ta en sväng i Gamla stan och gå ner till Café Sten Sture. Och vet ni inte vart ni ska gå och hur ni ska gå så kan ni kontakta mig, Peter Frisk. Då kan ni gå in på min hemsida www.peterfrisk.se. Så hittar ni mina vandringar i Gamla stan och inte bara Gamla stan utan även på Norrmalm, Södermalm. Överallt i Stockholm. Det var kul att ni tittade. Och fortsätt följ Stockholm Live.